Varmt välkomna till Globala torget. Och vi har tema demokrati på bokmässan. Och på den här scenen så väljer vi att prata om olika saker som relaterar både till tillvaron här på jorden, men också kring demokrati såklart. Louise Lindfors heter jag. Jag är generalsekreterare i Afrikagrupperna, som är en solidaritetsorganisation i södra Afrika. Och vår gäst och fokus här i studion idag är Andreas Karlsson, som har kommit med den här boken om vatten. Varmt välkommen, Andreas. Tack så mycket. Det ska bli jättespännande att prata om den här boken, för att dels såklart har ju vi en viss beröringspunkt för att du bor eller har bott i Sydafrika. Stämmer. Kapstaden. Just det. Så den regionen speglas ju en del i din bok, men också du har ju skrivit väldigt mycket om Sydafrika tidigare. Tre böcker, eller? Det har jag gjort. Jag har skrivit om Sydafrikas historia, om det nya Sydafrika och vad som händer och har hänt senast i det demokratiska Sydafrika. Så att, absolut. Och som du säger, vatten och Sydafrika hänger ju också ihop, så att idén till det här, den här boken har ju också fötts naturligtvis ur det lite grann. Ja, men precis. Du är journalist och bevakade ju också, det blev ju ganska uppmärksammat får man säga, just torkan och vattenbristen i Cape Town där 2018. Ja, det blev det. Och det var oerhört allvarligt. En stor stad med 3,5 miljoner invånare kanske, som var väldigt, väldigt nära att faktiskt få slut på dricksvatten. Sen ska man lägga till att Kapstaden fick väldigt mycket uppmärksamhet för att det är en stad som folk känner till, som folk älskar. Det fanns väldigt många andra mindre städer och samhällen och andra delar av, i det här fallet då, Sydafrika, som också, som faktiskt fick slut på vatten i vissa fall. Och gick mer under radarn. Och gick mer under radarn. Och det finns kontinuerliga problem med vattenförsörjningen i de flesta större städer i Afrika och i Sydamerika. Mycket på det, och vi respekterar inte heller vattnet på det viset. Tar man en plats där det finns betydligt mindre vatten, kanske nästan inget vatten, som i Afrika då, som vi båda känner till väl, så har man en annan relation till vatten naturligtvis. Om man har ägnat en stor del av sin dag åt att rent fysiskt hämta vatten och se till så att man kan liksom få det vattnet som hushållet behöver, då får man också automatiskt en annan relation till vatten. Och lite grann är det där förhållandet till vatten är lite grunden och kärnan i den här boken. Att det är väldigt mycket beroende på. Och att vi kanske faktiskt, även vi då som har vatten, borde tänka mer på vatten och respektera vatten i större utsträckning. Jag sa till dig innan att en av de passager som jag verkligen fastnade för var det här kapitlet som handlar om just jämställdhet och vatten. Och där har du ju exempel från den afrikanska kontinenten bland annat. Och tanken kring att vatten liksom rent existentiellt är kopplat till kvinnolivet liksom i födelse och död och rening och så vidare, men också rent kulturellt och historiskt, och kanske också lite samtida fenomen ändå, liksom patriarkalt orienterat. Så är det absolut. Att det är kvinnornas roll. Ja, absolut. Och så är det en stor del av världen, och inte minst i Afrika som är det jag känner till bäst, så är det ju kvinnor och i någon mån barn då, som har ansvaret för hushållet och därmed att se till att det finns vatten, därmed att se till att behöva hämta vatten, vilket man behöver på de allra flesta håll, i synnerhet på landsbygden, lägger en stor del av sin dag på detta. Man hör lite olika såna här uppskattningar, men en sån här som återkommer ibland är att den tid som Afrikas befolkning och framförallt då kvinnor lägger på att hämta vatten motsvarar ungefär Frankrikes arbetsföra befolknings arbetstid. Det är mycket tid vi pratar om. Ja, och det är det som också är så intressant, att det räknas, den här tiden är ju helt liksom väsentlig för all verksamhet i ett mindre samhälle. Alltså du kan inte upprätthålla livet i byn om inte den här vattentillförseln sker. Precis, är det. Samtidigt som man det också då naturligtvis tar tid ifrån andra saker. Skolgång och skolgång inte minst. Det finns exempel på när man har, bland annat i Tanzania vet jag, när man har genom att till exempel installera en brunn, kortat den tid som går åt till att förse hushållet med vatten, så att kvinnorna frigör tid, barnen frigör tid som kan gå till
lönarbete eller skolgång, vilket ger positiva resultat för skolresultat och så vidare. Så att det här är i högsta grad en fråga om jämställdhet och det är en fråga om utbildning, vilket ju liksom knyter an till exempel till de globala utvecklingsmålen då, där de här sakerna finns med. Men man kanske inte tänker i termer av vatten så ofta, men vatten har en stor betydelse här. Ja, men verkligen. Och det som gör det extra komplicerat, tänker jag också, är att man inte räknar in, du räknar till exempel inte in den här vatten, eller du, en stat räknar inte in vattenförsörjning på landsbygden i sin BNP. Liksom. Så att det är på ett sätt en värdelös syssla, men det är en syssla som är fullständigt avgörande. För att vi behöver vattnet, absolut. Ja, så, är det. Ja. Mm. Så den här frågan som jag började med, då, vad är vatten? Den är otroligt komplex. Den är väldigt komplex. Jag menar, den är ju lätt att svara på rent kemisk. Ja, H2O. H2O. Det får man lära sig. Och jag inledde lite grann med det där, för att det är lite kul. Det är ett fascinerande ämne i den bemärkelsen också, alltså i rent kemisk bemärkelse. Men det är inte huvudsaken här, utan det är oerhört fascinerande som ett fenomen och som liksom en återkommande komponent i jordens och mänsklighetens utveckling. Mm. Så är det. Och som vi var inne på då, så använder du ju också vatten som en spegel för att göra mer samhällsvetenskapliga analyser, skulle man kunna säga. Både historiskt, men också främst kanske i vår samtid, tänker jag. Vad tycker du själv är det mest intressanta? För att en sån där brytpunkt är ju mellan att man kanske orienterar vatten kring konflikt väldigt mycket. Mm. Och det finns ett narrativ att kampen står om vatten. Mm. Vad var det Mark Twain hade sagt? han har tillskrivit så mycket, så jag vet inte om han egentligen sa det. Men whisky, men ja, precis, man ska bråka om vatten. Precis. Ja. Och det finns ju, alltså, det här är någonting som upprepats så väldigt många gånger. Man säger att 1900-talets krig var om olja och nu kommer liksom krigen stå om vatten. Och så där. Riktigt så enkelt är det inte. Nej. Tittar man tillbaka i tiden så har det är svårt att hitta exempel på renodlade konflikter som renodlat har handlat om vatten. Ja. Snarare är det så att vatten har fungerat som en någonting som människor faktiskt kan enas kring. Ja, man har mer att vinna på samarbete kring vatten än på konflikt om vatten. Mm. Sen ska man lägga till då att vi står ju inför en förändrad värld nu där vi inte vet så mycket om vad framtiden har. Är det något vi lär oss av historien så är det att vi inte kan lära oss mycket av historien. Det är åtminstone en ganska dålig ett dåligt verktyg för att förutsäga framtiden. Mm. Så att när klimatet förändras, när resurserna blir knappare, så kan det skapa förändringar som vi inte kan överblicka idag. Mm. Så att man ska inte bergsäkert säga att vi aldrig någonsin kommer kriga om vatten, men det finns liksom inte, det är inte alls på det viset som väldigt många tror. När man får frågor så förstår man att många människor tror att det faktiskt redan idag pågår massa krig om vatten runt om i världen. Ja. Riktigt så är det ju inte. Det Nej. Finns väldigt många, alltså krig och konflikter är komplexa. Du hänvisade till någon jättespännande forskning som jag inte vet var den inte publicerad, men du hade tagit del av den, som handlade just om så här samverkan kring. Hon hade det finns många studier som handlar om samverkan kring vatten, och det finns massa bra exempel på. Jag minns inte namnet nu, det var någon forskare i alla fall. Det finns flera stycken. Och det finns de som verkligen har försökt att skriva, det kan möjligen den du tänker på. Det finns författare som har liksom satt sig ner och ska skriva en bok om krig om vatten. Just det. Och bara titta och inse att men här finns ju faktiskt inte särskilt mycket att ta på, och det blev ingen bok. Nej. Frågan är väldigt intressant att reflektera kring. Mm. Men när det gäller vatten så är det, tycker jag, mer intressant att fundera i termer av vad vattnet kan betyda för ening och liksom konfliktförebyggande, helt enkelt. Det finns exempel på fungerande avtal om gemensam vattenanvändning som har överlevt att två parter, stater, har befunnit sig i krig med varandra i övrigt, men man har fortsatt kunna samarbeta om vatten. Vilket naturligtvis säger någonting om frågans betydelse. Ja, och dess olika nivåer, för det är både existentiellt, alltså verkligen konkret existentiellt, inte bara filosofiskt. Ja, men precis. Och vatten symboliserar ju så mycket för oss. Mm. Och det finns ju med, liksom, du öppnade med det, och inom religionsaspekter och liksom kulturella aspekter på vatten också. Mm. Så det finns ju med oss hela tiden där. Vad var den största liksom aha-upplevelsen för dig själv när du
researchade och skrev den här boken? Jag tar bland annat, det är en ganska stor del av boken, en resa genom mänsklighetens historia, sedd genom vattnet. Mm. Och det tycker jag, förhoppningsvis är det underhållande. Ja, det är lätt att varit, följa. Ja, det har varit en ambition naturligtvis. Ja. Men sen så har det också... det är ett väldigt bra sätt att skildra till exempel då mänsklighetens historia. Mm. På samma sätt som det är ett väldigt bra samtalsämne när man reser runt i, låt säga, Afrika. Mm. Möta människor. Att prata om vatten är ett väldigt bra sätt att förstå en människas livsförutsättningar, platsen där de befinner sig och så vidare. Ja. Så att för mig har det varit ett bra sätt att spegla mänsklighetens historia, och vattnet har liksom funnits med från det att vi gick från att vara jägare och samlare till att bli ju bofasta bönder. Vi sökte inte längre upp vattnet. Vattnet behövde komma till oss istället. Mm. Och på den vägen är det lite grann, kan man säga. Vi började gräva kanaler, vi började försöka kontrollera vattnet, dammar och så vidare. Och sen så genom hela historien där alla de här stora skeendena, skiftena som har skett, industriella revolutionen, vi började använda vatten som kraftkälla på allvar. Mm. Först ren vattenkraft, sedan ångkraft. Och som sen också då, om vi kommer lite längre fram, en annan sån här revolution som man pratar om men som faktiskt pågår fortfarande, så ordet revolution kan man väl diskutera, men den sanitära revolutionen. Just. Alltså när man börjar då inse att det finns hälsoaspekter, ja. Mm. Vi måste ha rent vatten, vi måste se till så att toaletter och den liksom sanitetslösningarna fungerar, och att man börjar lära sig att förstå de här sakerna. Det gjorde man i vår del av världen och i Europa på 1800-talet, men i många delar av världen så har vi inte tagit det utvecklingssteget ännu. Den pågår fortfarande. Nej, men precis. Och det är ju som, apropå det här med jämställdheten också, det är ju en analys som går i flera led, liksom att förstå vad en vattentoalett kan göra för flickors skolgång till exempel, ja. Eller ja, vad det kan betyda med rent vatten. Och sen har du ju den medicinska aspekten med spridning av kolera och andra. Absolut, och det var ganska sent som man förstod att det var vattenburet överhuvudtaget. Ja. Det här. Man trodde att mycket av de här sjukdomarna som vi idag vet är vattenburna, trodde man väldigt länge var luftburna. Mm. Så att man trodde att genom att liksom spola ut smuts och avfall i vattnet så löste man problemet, när man i själva verket bidrog till att förvärra problemet. Men så din största upplevelse är ändå den här historiska liksom, ja, alltså att få resa i tiden. Ja, precis. Så. Det var där vi var. Jo, men alltså hur tydligt det är. Mm. Sen finns det enskilda nedslag så där. Jag är till exempel inte särskilt kunnig om Kina. Men Kina är ett intressant land ur vattenhänseende under hela historien egentligen. Där man har haft några av världens främsta vatteningenjörer och några av de mest spektakulära men också några av de mest kritiserade vattenprojekten genom hela historien och fortfarande idag finns i Kina. Mm. Det där har varit väldigt intressant att, tycker jag, researcha och lära mig mer om. Mm. Jag håller på att säga fördjupa mig, men den typen av... Dyka ner i. Ja, vi ska inte hålla. Vi är i Göteborg. Vi är ju trots allt Göteborg. Ja, men det är lite så. Och jag är från Göteborg. Så ja. Att, ja. Vattendelaren ja, i exakt, boken. Exakt. Nej, men vad har du för spaning framåt då? För att du säger att det är visserligen inte så där en självklar konfliktzon, liksom, alltså vatten per se. Nej. Men å andra sidan så ser vi ju utifrån ett klimatperspektiv att det kommer bli, som sagt, både, det händer ju redan. Extrem torka och det kommer också bli extrema översvämningar och även i Europa. Vi har en vattenkris i världen. Vi pratar om en klimatkris. Den är i väldigt liksom, i stort sett en vattenkris för att den beror till väldigt stor del symptomen på blir liksom båda delarna. Alltså den beror till stor del på att vattnets naturliga kretslopp har rubbats, inte utslutande men delvis, och vi märker det väldigt mycket genom vattnet också, översvämningar, torka och så vidare som du sa. Samtidigt som också naturligtvis väldigt mycket lösningar på det här det handlar om vattenbaserade lösningar väldigt ofta på de här frågorna. Men vi har också en vattenkris som är frikopplad från det där. Alltså även om vi skulle lyckas lösa och bromsa den negativa klimatutvecklingen så skulle vi fortfarande ha en vattenkris i världen. Vi skulle ha vatten som är förorenat som vi inte kan använda. Vi skulle ha brist på vatten för att vi har överutnyttjat det. Vi har pumpat för mycket grundvatten, vilket man gör på väldigt många håll i världen, och det där skapar problem. Så att det är också en fråga som måste betraktas liksom lite frikopplat från klimatfrågan. Vi har ju det vatten vi har. Det har vi alltid haft. Samtidigt blir vi väldigt många fler människor på jorden.
Men börjar man räkna på det så inser man att det vatten vi har som vi upplever som en knapp resurs idag, hade det varit jämnt fördelat över jorden och om vi hade varit lite sparsamma med det, då hade det räckt ganska bra. Och det hade räckt ganska länge till dessutom med fortsatt befolkningsökning. Men så ser det inte riktigt ut och då måste man börja tänka på hur man kan hantera den här resursen. Man måste börja inse att det vatten vi förbrukar till exempel då, det är inte bara det vatten som vi kommer ur kranen. Nej. Utan det är även vatten som har gått åt som till att göra de här byxorna, producera våra kläder, våra matvaror och sådär. Det vi använder i form av just rinnande vatten, det är den lilla delen. Det är väldigt, väldigt mycket mer som kommer som liksom uppbundet när man pratar om virtuellt vatten. Mm. Alltså det här vattnet. Och det är ju gigantiska vattenströmmar som flyter runt i världen så att säga. Mm. Producerar man ett ton vete någonstans så kanske det går så 1000 liter vatten till det. När man exporterar det vetet så exporterar man 1000 liter vatten i praktiken. Då. Mm. Jag läste det apropå Kina också att man har gjort en beräkning nu på hur mycket vatten man skulle kunna spara på eller också klimatavtryck på att ställa om från ris till potatis till exempel. Absolut, det finns massa sådana exempel. Men det klassiska som alltid dyker upp det är ju bomullskläder naturligtvis. Bomull är ganska törstig. Ja. Det finns bättre material. Jeansen, och sådär. Samtidigt är det jättesvårt. Det är jättesvårt att vara en bra konsument. Exakt, det är väldigt svårt att lägga över hela ansvaret också på varje individ. Absolut, och man ska tänka på att det ska vara ekologiskt, det ska vara rättvist och det ska liksom, nu ska man tänka på vatten också. Men det stora problemet är ju mer geopolitiskt, alltså ojämlikheten generellt i världen. Precis. Det är precis som du säger med vatten, att samma med mat egentligen, att det pratas ofta om att befolkningsökningen och att det blir ett högt tryck på jorden av många människor. Men generellt sett är ju inte det problemet. Det är ju inte mängden människor, utan det är hur vi... Nej, hur vi hanterar resurserna i förhållande till den mängden människor. Ja, absolut. Alltså 20 minuter går ju väldigt fort, så vi har liksom nästan pratat klart nu. Men vad skulle du vilja liksom se för läsare av den här boken? Vilka hoppas du på ska hitta den och vad hoppas du att de ska ta med sig? En författare säger alltid att alla ska läsa den. Ja, det är en sån bred bok. Ja. Jo, men förhoppningsvis så ska den kunna tilltala en ganska bred publik. Det har varit min ambition. Jag är journalist och jag kommer från den bakgrund där jag vill berätta för en stor skara människor. Det är inte en bok för de som redan kan väldigt massa om vatten, utan det är förhoppningsvis en underhållande och bildande bok. Och kan den bidra till att man förstår vatten och liksom lär sig att hantera och respektera vattnet mer, så är jag väldigt nöjd och glad. Väldigt bra sammanfattat, och jag har gjort hundöron på nästan varje sida, så att jag är nog din tänkta målgrupp, tror jag. Tyckte det var superinspirerande att läsa den här boken. Stort tack för att du kom hit till Globala torget och pratade om vatten. Tack så mycket. Tack.